Jag står i Säby kyrkskola, en blåsig fredagsmorgon 1983. Men det är något alldeles visst idag, Roland Hansson. Du har den sista examen som ska äga rum i Säby gamla kyrkskola. Ja, det stämmer. Vi har jobbat nu en hel termin kan jag säga på att få den här examen att klaffa. Och vi är glada att dagen har kommit när vi kan ha vår examen. Det doftar examen, säger många som har varit in och tittat här på morgon. För mig är det rena nostalgin. Det är som min examen såg ut en gång i tiden på 30-talet. Det är blommor i bläckhornen, det är lövade björkar och det är teckningar. Och det är något förväntansfyllt. Men också något vemodsfyllt förmodar jag. För det är sista gången. Ja, det är det. Och du har varit här hur lång tid? 10 år har jag jobbat här ute. Med 3-4 år och 5-6 år. Och ja, det har varit en rolig tid tycker jag. Men allting har sin tid. Även Säby skola. Det står på ett tidningsartikel att Säby skola slås igen efter 60 år. Men det kan inte vara skolan som sådan, för den är gammal här. Det är traktens äldsta skola. Och det har nog varit skola här sedan 1830-40-talet. Den gamla sockenstugan som fortfarande står kvar. Där vi har vår matsal nu för tiden. Men det är själva byggnaden här som är 60 år, menar du? Ja, det stämmer. Och vet du något om vad som hände med den här byggnaden när barnstöjet och glammet är försvunnit? Ja, vi hoppas att Svenska kyrkan kan överta den på något sätt. Att ordna församlingshem eller ha sina vävstolar här uppe. Kanske ett skolmuseum också ett alternativ. Och vart tar dina stöjande och glammande barn vägen nu i fortsättningen? Till den nya skolan i Gripenberg. Och jag tror de kommer att drivas där också. Jag läste en artikel helt nyligen om att en gång i tiden så låg barnen över här i skolan. Det var faktiskt 46 hela nattliggare som fick stanna över och laga sin mat vid en öppen spis och bo här nästan hela dygnet om. Men så primitivt har inte barn i Säby skola haft. Nej, de har det nog bättre nu tror jag. Det var nog på gamla Klockar och Johanssons tid som barn fick göra så. Det var mycket märklig vandra där. Han kom hit 1851 och stannade till 1899 här i Säby. Och han är med och restaurerar en bit av Tranås också. Men du har koncentrerat ditt arbete på barnen i Säby skolan. Ja, det kan jag säga att det har varit så. Vad är det som skiljer? Vad har barnen här på en liten, ja får vi säga, landsortsskola för fördelar av vad det varit största svårigheterna? Ja, barnen känner varann. Det är fritt att leka här ute. De har alltid roligt på rasterna och man känner för barnen kanske på ett annat sätt än när det är fler barn i en skola. Och svårigheterna? Ja, det är väl inga direkta svårigheter. Det är, i så fall så är det väl lokalerna som inte är riktigt som man skulle vilja ha i en modern och ny skola. Ventilation och utrymmen. Och hur ställer du förväntningarna på Gripenbergs skolan nu? Ja, jag tror att det kommer att fungera mycket bra och barnen kommer nog att tycka det blir bra där också. Även om de tycker att Säby skola är bäst just nu, tycker de det. En är här tyst. En och annan besökande tassar omkring för att titta på de hundratals teckningarna. Och till och med Radio Jönköping har uppmärksammat det här evenemanget. Men om några minuter, kanske någon halvtimme, kommer det här att fyllas med stoj och glam och fest. I stora salen står kaffebordet dukat och jag förmodar att ni kommer också att sluta i Säby kyrka. Det stämmer. Vi ska göra som vi alltid brukar göra. Uppställning och rättning utanför skolan. Sen blir det marsch till kyrkan där eleverna får sjunga sitt program. Och det har vi sett fram emot och tränat nu under en lång tid. Och barnen sjunger fint tycker jag. Och de gör det med glädje. Tack Roland Hansson, inte bara för idag utan för ditt arbete just i Säby kyrka, i Säby skola. Direkt. Och du drar in doften av blommor och ja, nostalgi får vi säga. Hur känns det?
Ja, det känns fantastiskt fint att se skolan så här examenspridd, som alla skolor egentligen borde vara även nu för tiden. Men det här är någonting extra. Håland Hansson sa att ni hade jobbat ett helt år här, men det har inte drabbat dig för du har gått till pension. Men hur länge har du tjänstgjort här i skolan? Jag tjänstgjorde i 13 år. De 13 sista åren av min tjänstgöring fram till 1980. Och det är någonting annorlunda att ha barn här ute i Säby än i stan, förmodar jag. Ja, det är ju lite grann skillnad. Nu har jag inte särskilt stor erfarenhet av stan. Därför att jag var inte med ett enda år på Ängaryd. Och det var i specialklass, så att det är ju inte riktigt detsamma. Men, och jag var tidigare i Sommen, och det påminner ganska mycket om Säby i alla fall. Även om det är ett samhälle så var skillnaden inte särskilt stor. Men det är mycket, mycket trivsamt här ute har varit. Det måste kännas lite vemodigt att låta barnen försvinna, skolan stå öde och vad det blir av den, det visste inte Roland Hansson. Kyrkan kanske tar över. Skolmuseum blir det väl knappast, vi har ju ett i Asby. Men lite vemodigt kanske ändå. Ja, det är klart att det är ju inte någon utveckling som man har önskat att det skulle gå så här. Men jag vet inte, vi måste väl, vi som bor här i bygden, försöka göra någonting åt den här saken. Och det hoppas jag verkligen på, för jag är relativt optimistisk. Men man vet ju aldrig om det är lyckat att vara optimist i det här fallet. Har du något alldeles speciellt minne från din tid i Säby? Någon prominent person som gästat er ute under mindre omständiga former än idag eller något sånt där? Har du något minne som ligger dig på läppen? Inte direkt inne i själva skolan, men hela skolan mötte ju upp när vi mötte kungen när han var på Eriksgata. Då blev vi bjudna fram till Gripenbergs herrgård och stod där med våra flaggor och viftade i blåsten. Det var ju verkligen fint. Men hyllningarna idag blir nästan ännu större. Allt vad vi har i fråga om press och radio har kommit hit och tittat på allt detta vackra. För man blir helt imponerad utav teckningarna, och det var nästan så gamla det där innan Elsa blev förvånad. Ja, det måste jag säga. Jag tycker att Roland Hansson har lagt ner ett arbete här som är rent otroligt nu för tiden. Om jag skulle säga någonting från den här skolan, så skickade vi vid ett tillfälle en julhälsning. Nej, påsk var det nog. Till lilla prinsessan Victoria, och då fick vi det där fina fotot som sitter på väggen med kungen och drottningen och kronprinsessan Victoria, och ett tackbrev förstås och ett fint kuvert då ifrån kungliga slottet, och det kändes väldigt skönt. Kan till och med visa för... Och barnen var väldigt glada när vi fick det. Ska vi hålla upp det mot kameran kanske, så får vi se. Det finns lite royalism här ute på bygden då, så att säga, den som har avtagit i städerna. Jag vet inte, det är nog inte mer här ute än på andra håll, men det är klart att när man får ett direkt brev i ett sånt här fall för att man har skickat en liten påskhälsning, då tycker man ju det är festligt. Det är ju lite ovanligt i alla fall. Och sen när vi var ute och hälsade på Eriksgatan, det gjorde ju alla människor, så det var ju inte bara vi. Tack Elsa Fritzén för den trevliga pratstunden. Miriam Kratz, du är definitivt den sista lågstadielärare som kommer att arbeta i Säby kyrkskola. Hur känns det? Ja, det har varit väldigt roligt att vara här ute. Och det är klart att det känns lite vemodigt idag. Hur länge har du tjänstgjort här? I 3 år. Ja. Vem var din föregångare här? Det var Elsa Fritzén. Hon gick i pension. Då fick jag komma hit. Och det var ett uppdrag för som fascinerade dig, förstår jag? Ja, det var det. Hur känns det inför Gripenbergs sessionen nu när Säby tar slut? Hur känns det? Jo, det känns ju bra. Det är roligt för barnen att komma till en ny fin skola. För det är ju, skolan här är ju gammal. Ja, men undervisningsmaterial och sånt har de väl inte saknat. Ni har väl försökt att följa med på det elektroniska området, och bandspelare och projektorer och sånt har väl funnits? Jo då, det är sant, det finns. Så ni har väl inte känt er som insnöade i Säby? Nej, det har inte alls. Idag snöar det inte, solen lyser in, fast det tjuter i fönsterna, i de gamla höga fönsterna i Säby. I småskolans klass som vi sitter, men... Det är lite extra smyckat idag. Så här
hemtrevligt har ni inte haft alltid. Nej, hemtrevligt har vi, men kanske inte med så mycket blommor. Men idag är det riktig fest här. Ja, vi vet att om en liten stund så ska du tjänstgöra. Klockan är 9:15. Och blir det en gammaldags examen då? Ja, det blir det. Vi ska ha ett litet förhör. Jaha. Och den blomstertid du kommer också? Ja, inte här inne, utan den kommer sen i kyrkan 11:00. Ja. Men här ska barnen få läsa och sjunga lite grann och räkna och dramatisera en saga. Jag såg att han kom i gamla skolmössor. Tillhörde så att säga pjäsen? Nej, det gör det inte. Utan den pjäsen vi ska spela, det är De tre bockarna Bruse. Ja, det är inte Ryskaby skola då? Nej, det är det inte. Tack Miriam Kratz för den här lilla pratstunden. Jag vet att det är andra plikter som väntar dig om en liten stund. Alldeles strax den 10 juni 1983. Och det är utan tvekan ett historiskt datum för Säby 60-åriga skola. För det är oåterkalleligen slut. Och vinden sliter och river i träden. Men solen har ju i alla fall infunnit sig denna kyliga vår 1983. Det kommer blommorna till. Det blir så dåligt.
Lars Mattsson hade en Mikael och Sven. De var mycket fattiga. De klagade alltid att de hade det så faktiskt. Tänk om det tre saker som vi önskade, sa de. Hur mycket jag skulle då inte vara. En trollkarl kom förbi och hörde vad de sa. Han skrattade och sa det. Jag tror inte att ni blir lyckliga. Bra, sa de för. Vi kommer säkert att bli lyckliga. Och vi ska få som vi vill. Och kunde hon inte få bort det. Menade jag inte klagade mannen. Nu har vi bara en önska kvar. Ska vi inte önska oss pengar så att vi blir lika? Har jag rätt för roligt med pengar när jag alltid ska gå med en korg med som saker? Nej, jag önskar att pengar. Ska jag läsa med törstiga dräkt? Det var en gång innan vi tog ett dumma klokat. En dag vi hade en dam. Vi såg ett träd som stod i stranden. En stor gren gick ut över stranden. Grenen hängde ner så att den var nästan ända nere i vattnet. En sådan lustig gren, varför böjer den sig ner vattnet på toppen? Grenen virvlar sig så dummar. Vad ni är dumma, förstår ni inte att grenen är törstig? Den vill dricka, men den orkar inte böja sig ända ner så klokt. Han trodde att den stora grenen var en snabel som att kunde. Yeah.
Jaha, Nella, nu är det dags att räkna på det nya sättet. Nu har vi kramat till inspirerande mögar. Du kallar det här den liggande stolen. Är det där? Stolen går så. Du ska Nella räkna och reda ut det här med division för oss. Och du räknar väl högt?
Och jag har läst de här reglerna ibland för er. Och vi har skrattat tillsammans lite grann. Och en del regler kanske fortfarande skulle gå att använda här i skolan. Det är Arvid Jonas ute på Holtet som har låtit trycka upp de här. Från de regler som gamle Klockare Johansson skrev 1861. Och det finns olika slags regler. Alla ni barn som har gått här nu sista året i Sällskolan ska få en sak. Här har jag fått min, här står det då till, Roland Hansson. Minne från sista examensdagen i Sällskolan den 10 juni 1983. Från Jonas på Hulten, står det. Nu ska ni få var sin son. Han hälsar så mycket till er. Han har varit här och lyssnat i veckan. Han kunde inte vara med själv. Och jag har de här böckerna i översta lådan. Nej, det var inte så lådan på den. Tredje lådan. Det är andra lådan. Jag har lagt de här på olika ställen här i ettan och trean och fyran. Så det skulle vara en överraskning för er det här. Visste ni om det här? Det visste ni inte. Ja, det var ju bra att ni inte vet allt. Jag hoppas att det kommer att bli ett fint minne för er alla att ni kommer ihåg er examen här. Susanne, här har du din bok. Varsågod. Och Jerke, stå. Varsågod. Och Fredrik, varsågod. Petronella, varsågod. Niklas. Johan. Varsågod. Martin. Vanell. Och Matilda. Ann. Och Anna. Och det är Jonas. Arvid Jonas själv som har skrivit era böcker. Och ni har träffat honom här vid några tillfällen. Ja, när jag tittar ut här så ser man ju en del lärare som har jobbat här tidigare. Och ni barn känner ju igen Ingrid Holmstedt. Ni kommer ihåg när hon var hos oss. Det är roligt att du är med här. Svante där nere, som nu ställer sig upp. Han har jobbat här också. Jag tror att ni har sett honom någon gång här i skolan. Och det är roligt. Och så har vi Fredrik som sitter där nere. Han som spelade i Värmlänningen och Kjol. Det är jätteroligt att se er som kommer tillbaka hit i skolan igen. Nu undrar jag hur det står till i de andra klasserna. Ska vi be att Mikael håller upp om de har mycket kvar i trean? Hälften? Nej. 35? Mellan 35 och 40 minuter har vi räknat. Men vi kan göra så här. Att jag tar pekpinnen igen. Nu ska vi se här om ni kommer ihåg några städer. Ska vi börja här uppe? Jerker. Då tar vi den. Johan. Ja, det är den bästa stan kanske av alla. Och så har vi den. Fanet. Boden. Den stora militärstaden. Och den staden i Norrbotten, var inte där någonstans? Piteå. Namngeografi är ni bra på. Det är en stor skogs- och industristad. Den där stan då? Intressant. Martin? Skellefteå. Guldstaden som den kallas. Där man smälter malmen från Skelleftefälten här. Man får guld, silver, koppar och olika andra fina metaller. Den där lilla stan. Myntland kallas Lammstockholm. Den är så liten så att man kanske glömmer bort den. Sen någon kommer ihåg den stan. Ring. Vi kan den. Och då ska vi i den sången önska er alla en riktigt trevlig sommar. Ska vi sjunga tillsammans eller vill någon komma upp och sjunga för mig? Nej, då sjunger vi tillsammans. Spring, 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 like all the birds you sing. Spring, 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 like all the flowers that spring. The
to children men and wine. Ja, det var en lycklig sommartid till barn och män och kvinnor. Ja, det är inte så lätt att få allting att stämma enligt klockan. Här har vi övat nu med fyrorna i det här klassrummet och treorna i andra klassrummet. Ibland har fyrorna fått vara ensam och ibland har treorna varit ensam. Så jag har gått här emellan och övat. Och då har vi slutat på ungefär samma tid. Men idag så har Hans Andersson kommit in dit och hjälpt mig i trean. Så kanske han håller på lite längre. Men vi har ju alltid den här lilla boken att ta till. Om det skulle... Ragnar Johansson. Nej, Karlsson heter. Karlsson heter du. Du har varit med om den här skolans invigning till och med. När var det? Ja, jag tror att det var 1923. Det måste det ha varit. Eller också 24. Jag kan inte riktigt säga vilket. Men jag började hos Ingrid Holmstedt i sjätte klassen. Och jag var med om invigningen här på gymnastiksalen där just kaffet var idag. Och min första lärare inne i den nya skolan, det var Ingrid Holmstedt. Och sen så gick jag 2 år för kantor Eriksson. Gjorde jag. Och sen har du blivit sävetrogen. Du har varit kyrkvaktmästare. Och har du varit skolvaktmästare också? Nej. Jag har varit kyrkvaktmästare i 23 år har jag varit. Men som sagt, jag har varit i förbygden i 4 år. Det är det enda, annars har jag varit sävetrogen som sagt. Så. Det har jag. Känns det vemodigt idag när barnen försvinner? Ja, jag tycker att det är ju en väldig förlust för bygden. Jag tänker mig vemod mot detta för den skull att jag åker ju mycket här framåt. I och med att jag har fisket här i Sävesjön så har jag sett barnen här och de roar sig och så. Och jag är mycket förtjust i ungdom. Och jag tycker det är... Men utvecklingen går ju däremot så det är ju inte mycket att göra åt. Och själva orsaken att skolan försvinner... Det anser jag är det byggnadsförbud som finns i Säby. Hade det funnits tillåtelse för bebyggelse i Säbydalen så hade säkerligen skolan levat kvar. Tack, Ragnar Karlsson. Tack. Jag står utanför skolan nu. Klockan är snart 11 och barnen har rast. Och lekarna är de traditionella, hopprep och hagar. Och tavlan är utan tvekan tilltalande i den snåla blåsten med de vita nystärkta flickklänningarna och de för dagen anständigt klädda pojkarna. Det är en tavla som aldrig återkommer här, för skolan ska ju försvinna och den här barnskocken kommer väl knäpp. Fast att samlas mera, mer än till jubileum och sånt. Det ska bli uppställning och marsch till kyrkan. Vi blev lurade på uppställningen innan skolstarten här så att säga. Men nu ska det vara i alla fall lovat oss att de ska ringa in. Nu kommer ringningen och barnen ska ställa upp och marschera till den högtidliga avslutningen i kyrkan. Hur vore Säby skola utan Säby kyrka? Naturligtvis platt intet. Säby skola heter ju för kyrkskola och den har väl varit intimt förknippat med just Säby kyrka.
Nu kommer barnen marscherade med lärarna i spetsen. Och de små volangprydda kjolarna ser nystärkta ut. Och den 50-hövdade skaran utav barn ifrån småskolålder upp till tredje, fjärde klass marscherar nu åt Säby kyrka för att göra sin avslutning i kyrkan och släppas ut på grönbete därefter. Och nu väntar nya skoleäventyr till hösten i Gripenbergs skola. Och skolbarn har samlats i kyrkan. Skolsalen ligger tom och öde. Men det är en bedövande doft utav all blomprakten här. Så har jag träffat en, ja, man måste nästan säga en legend i Säby. Ingrid Holmstedt. Det var länge sedan du började som lärarinna i Säbyskolan. När var det? 1920. Men då var inte denna skolan färdig, utan vi läste där på andra våningen i sockenstugan. Det var skolsal där i sockenstugan och så en på andra våningen. Och där dubblicerade fröken Lundqvist och jag till att börja med. Men så 1923 så var den här skolan färdig. Då fick vi flytta över hit. Och det tyckte vi ju var roligt. För då fick vi läsa i vanligt tid. Jaha. Det har passerat oändligt mycket skolbarn i dina klasser. Det är en enda lång rad, förstår jag. Har du någon särskild elev du minns? Kan du i den här långa, långa raden, det är ju som du sa 20 år sedan innan du pensionerades. 21 år sedan. Har du någon i denna långa raden som du minns alldeles speciellt? Det är en svår fråga. Nej, det är ganska många jag minns. Så det är inte någon speciell. Idag så kommer det bli lika tyst som det här. Vi sitter och det ekar i väggarna. Men det är någonting som du sörjer, förstår jag. Att det är tyst, att skolan försvinner. Ja, det tycker jag är tråkigt. För jag tycker skolan har fyllt sin uppgift här framme vid kyrkan. Men, och det fanns ju skola här redan på 1800-talets slut. Och ja, jag läste en artikel strax innan jag kom hit att när barnen låg över i skolsalarna i Säby eller var de nu huserade, det var ända upp till 40 barn som låg över, och för att det inte skulle lukta allt för mycket så fick han ta med enris och granris och köra livet drägligt, för de lagade ju till med mat och bodde i skolsalarna. Men det där med rödglödgade kaminer har du varit med om, förstår jag. Ja, det var kamin där uppe på andra våningen där vi läste. Och till att börja med var det kaminer här i denna skolan också, tällstenskaminer. Men de fyllde ju knappt sitt ändamål för de värmde för lite. Så vi hade kallt många gånger. Men så 1939, då bestämdes det att de skulle sätta in värmeledning om det fanns grejer till det, för kriget började ju då. Men så fanns det alla tillbehör och då satte de igång och så blev det värmeledning. Blev det ju bättre. För det var lång väg att traska för skolbarnen. Kanske långt på andra sidan sjön. Kanske kom de i skjutsar, men i mestadels fick de väl gå. För en cykel var väl knappt varmans egendom i Säby när du började här, inte? Nej, på andra sidan sjön kom de inte hit. Det var det till Klosterås. Men bortåt Björka, Varvestorp, ja, Äpplaryd och Tranryd och Gripenbergs herrgård. Och Tranås. Och, förlåt? Och Tranås med förstås. Ja, men vad heter det där närmast Tranås? Skämma.
Schema. Halva Schema gick hit och halva till Tranås. Men de gick, de klagade aldrig på vägarna då. Utan så började de ju med skolskjutsar lite senare. Och då blev de trötta. På häst eller med bil? Var det med bilar då? Ja. Eller buss kanske till och med? Då reste. Om det var tillräckligt antal elever, jag tror det var 7. Då fick de skolskjuts därifrån. Jag kommer än ihåg, det var en familj som flyttade ifrån Gripbergs skärgård. Därifrån hade de ju inte bil. De flyttade till Resta. Men då var det inte tillräckligt antal barn därifrån så att de skulle gå. Men då var det en flicka, hon uteblev ifrån skolan. Och när hon äntligen kom tillbaka då så frågade henne, men varför kom du inte till skolan, Inga? Nej, jag satt hemma och väntade på skolskjuts, svarade hon mig. Det är kanske vad barnen gör idag. För idag är förhållandena helt annorlunda. Ja, Ingrid Holmstedt, jag får tacka dig för en liten pratstund på avslutningsdagen av Säby kyrkskola. Tack.